Vill ha en hel kväll med middag och bra underhållning, humor, skratt och sång? Boka era biljetter redan nu. Pepsilon.se. Hej, det här är nyheter från VK. UPubs nya parkeringsautomater i Umeå väcker irritation. På grund av bland annat utökade säkerhetskrav i kortbetalningar kan man nämligen få vänta länge på att få ut sin biljett. När VK testade att betala med kort i automaten nere på kajen tog det så mycket som 1 minut och 44 sekunder. UPub menar att säkerheten innebär en viss väntan men att det inte ska ta så lång tid. När folk ska passa tider och de är sent ute och är man lite irriterad sen förut så spär det ju på faktiskt. Och det går ju ut över den som står längst fram för att det är ju ingen som tänker på att det är själva inställningen som det handlar om. På torsdag börjar Vendela Syldén och Jennifer Tikkanen tredje året på Fridhemsgymnasiets restaurang- och livsmedelsprogram i Umeå. Men de har inte fått ut några betyg för sitt andra år. Från skolan har de heller inte fått någon information om varför betygen dröjer. Mer om det i inslaget. Numera kan de äldre på Lövlunden i Robertsfors rulla fram i samhället. En motionssatsning har gjort att äldreboendet bland annat kunnat köpa en parcykel. I och med att två personer kan trampa på den nya cykeln så kan även den som inte har så starka ben åka med. Mer om det i inslaget. Torsdagen väntas bjuda på mestadels mulet väder i länet enligt SMHIs prognos. Men framåt kvällen klarnar det upp i stora delar och det bjuds på goda solchanser. Mer om det jag tagit upp i VK 100 här idag och längre inslag hittar du på vk.se. Ha det bra, vi ses!